Ja, då sätter vi igång presskonferensen efter matchen Djurgården-BIK Karlskoga. En match som Djurgården vinner med 5-2 till sist. Vi har Carl Hemmersson och Johan Garpenlöv med oss uppe på podiet. Vi gör som brukligt att vi ber gästerna ge sin bild av den här matchen. Ja, först och främst är det jävligt surt att förlora. Det är, jag tror det är tredje matchen som vi torskar här nu, så det är väl inte så bra, utan man vill komma in med en bra känsla inför ett slutspel. Och jag tycker inte vi kommer ut till matchen på ett bra sätt, inte på det sättet som vi vill göra. Jag tycker Djurgården vinner mycket mer närkamper än vad vi gör. De åker mer skridskor och de liksom tar tag i spelet på ett mycket bättre sätt. Jag tycker vi ska kunna komma ut på lite mer rejälare. Vi pratar om att vinna. Det går inte att vinna en och en, utan vi måste vinna tillsammans där ute. Men allt eftersom så tycker jag det blev bättre. Vi spelade bättre i andra perioden. Vi spelade mer tillsammans och höll ihop laget och lyfte upp spelet på ett bättre sätt. Och fick ju även in en reducering där. Och ja, som sagt, vi kom in mer och mer i matchen. Tredje perioden så tycker jag ändå vi tar vid. Det är ganska jämnt. Vi gör 2-2-1 i powerplay, tror jag det är. Och det står vi lite och väger. Och sen blir det lite studsar fram och tillbaka när de gör sitt 3-2-mål där. Jag tror jag tar på något framför och kommer upp till Elliot på backen där han skjuter och blir mål. Då har de lite att gå på där. Fyran kommer, femman i tombur. Så första perioden inte godkänt. Sen blir det bättre och bättre ju längre matchen går. Tackar så mycket. Johan Garpenlöv, hur ser du på Djurgårdens prestation ikväll? Jag tycker vi kommer ut och gör en bra första period. Vi fick in lite spelare som inte har spelat på ett tag. Visste inte riktigt hur liksom det skulle te sig i inledningen av matchen, men jag tycker det såg bra ut. Jag tycker de kom in bra i de formationer de spelade i, och tycker vi som, igen, vi gör inte en superperiod, men en bra period tycker jag vi gör. Rejält utefter vårt sätt att spela och så vidare. Sen, ja, det här med att berömma efter en period som har sett helt okej ut. Jag tycker vi går ner oss, hur många procent vet jag inte, men en del procent i andra perioden. Och andra perioden tycker jag är väldigt dålig från våran sida. Och det är en period som vi inte gärna vill ha naturligtvis. Vi har pratat jättemycket om att hålla en hög jämn nivå över tid, och idag var vi tillbaka till lite gamla synder. Det skiljer för mycket från ena perioden till den andra. Lyckligtvis så leder vi med ett efter, jag tror vi leder med ett efter andra perioden där, och sen kände vi ändå när vi dödade av den där 5-3:an, så kändes det ändå rätt bra tycker jag. Och sen kommer den här kvitteringen på ett powerplay. Sen tycker jag får bra effekt när jag går ner på tre kedjor där i mitten på tredje, och vi får fler spelare och liksom komma in i matchen på ett bättre sätt, och det händer någonting i laget där, så det kändes bra. Då fick vi utdelning till slut också, och sen tycker jag vi springer ifrån på ett bra sätt och vinner matchen på ett bra sätt. Men det är en jämn match. Tittar du målchanser så hade vi kunnat förlora den här matchen. Så att Kalle är bra mål igen. Så att jag är glad att vi vinner, och vi fortsätter liksom vinna och ha en vinnande trend här i slutet av säsongen. Tack så mycket. Vi har en mikrofon ute. Varsågod. Börja med gästernas tränare Carl. Hur gick det med Kokkonen där, och såg du vad som hände? Det var något på ögonbrynet, tror jag det var. Han blödde lite grann där och tejpad, så det ska nog inte vara någon fara. Men du har en del lirare på din på någon skadelista här. Hur ser statusen ut här nu med tanke på att det börjar närma sig slutspel 2 veckor bort? Om det hade varit slutspel så hade de killarna spelat förutom Logan där. Men det är klart att vi är beroende av alla. Vi såg det för ett par veckor sedan när vi fick tillbaka folk, när vi hade dem i träning, att det blev mer jämnhet i spelet helt enkelt. Men nu tillbaka lite skador och sånt där, så vi är lite för ojämna just nu. Tackar. Johan, vad tyckte du lite mer specifikt om Vejdemo? Bra. Jag tycker att med tanke på att han inte har spelat match på nästan ett år här, så bidrog han för oss med sin åkning. Han ser ju rejäl ut där ute. Han har en fysisk
uppsida där. Han fullföljer det både det där fysiska spelet men även farten som han har. Och så är det jättekul att han får göra mål naturligtvis. Men han har ju en bit kvar tills han spelar sin bästa hockey och orkar spela sin bästa hockey. Här. Och så de här tre matcherna som är kvar är jätteviktiga för han att få spela. Edvid Hammarlund har ju bitit sig kvar sen ni lånade in honom från ettan här. Spelar 3-5, 4-5, 5-4. Vad säger du om honom? Jättefin utveckling. Han spelade i Farsta Division 2 för 3 år sedan. Ibland så har man, vägarna ser annorlunda ut uppåt i serierna. Och han har fått möjligheten här nu att få spela och fått ett bra förtroende från Ragge och från oss ledare här. Och han tar det. Och han växer in i det. Så att, och det är en spelare som jag tror kan bli ännu bättre här framöver. Det finns mycket potential igen. Så att när han får ordning på alla bitarna här så kommer det bli ännu bättre. Har vi ytterligare någon fråga? Då tackar vi för i afton. Tack så mycket.